Men vad hade de gjort? Hade de bara slagit sönder den? Ja, rutorna var sönderslagna, instrumenten sönderslagna och vissa plastdetaljer var sönderslagna inne i hytten. Hallå, hallå! Hallå, ja. Hur är läget med Rune? Jo då, det är som jag säger bra för sin ålder. Har du fått köpa någon lösnäsa ändå? Nej. Ja, du har ju blivit YouTube-kändis. Ja, det sägs det. Det var väldigt många som hade kommentarer och tankar om din härliga Volvo där. Ja, det var en del kommentarer. Men idag ska vi ge oss på något annat svenskt som är lite större. Vad är det för någonting då? Ja, det är Volvo det med. Mhm. En Volvo F88 lastbil från 1966. Och var har du fått tag på den här någonstans? Ja, den fanns på det jobbet som jag hade. Jag var ju lärare på förarutbildningen i Jönköping. Där fanns den bilen, men den hade gått där i 7 år som övningskörning på väg. Sen ställdes den in som undervisningsfordon i verkstaden. Där eleverna fick lära sig vissa saker och moment på service på en lastbil. Sen de sista åren i slutet på 90-talet så ställdes den ut och blev ganska vandaliserad utav ungdomar som hade varit inne och haft lite lekstuga. Så alla rutor var sönderslagna, instrument och plastdetaljer. Det var fruktansvärt menlöst att slå sönder en fullt fungerande lastbil. Jo, men så är det ju idag. Ungdomar som är kreativa och lekfulla. Jag skulle nog säga idioter, men det... Ja. Men jag fick tillfälle att köpa bilen, ta hand om den, inklusive släpvagnen till den. Sen fick jag tag på en skrotad hytt där de mesta detaljer som jag behövde fanns på den hytten. Så jag har ju återställt hytten. Men har du kört en sån här lastbil tidigare? Ja då. 1970-71 körde jag åt en åkare som hade just en sån här bil. Mhm. Jag har ju kört lastbil som yrke från 1962 och fram till 85. Sen började jag som lärare på yrkesförarutbildningen i Jönköping. Ja, F88 det var ju den största bilen då som Volvo hade, största lastbilen på mitten på 60-talet. Men hur många finns kvar idag av såna här? Ja, det finns ganska många kvar. Jag är ju ute en hel del i veteranbilssammanhang och det är ett 20-tal bilar som jag vet om som stadigt är ute på träffar och så. Så den är inte ovanlig på det viset. Vad som är ovanligt med bilen är väl att den har behållit de färgerna som skolorna i Sverige hade från början på 60-talet fram till mitten på 80-talet. Så var det den här färgen på bilarna. Och det var ju de som var huvudmän för skolorna i Sverige, Biltrafikens arbetsgivarnämnd och TYA, Transportfackens yrkes- och arbetsmiljönämnd. Det var ju de som höll i det här med skolorna i Sverige. Då bestämde de att alla skolor skulle ha likadana färger i hela Sverige. Både gymnasieskolorna som denna bilen kommer ifrån och AMU, arbetsmarknadsutbildning, som var väldigt stora med sina utbildningar på 70-talet, 80-talet. Det röda skulle vara varnande i trafiken och det blå färgen skulle vara lugnande och den vita färgen skulle göra att den blev mer synlig i mörker. Om allt detta stämmer det vet jag inte, men så har jag fått det förklarat för mig. Låser jag upp där så har vi en hyttlås på andra sidan. Okej. Vad var det för pinne? Jo, jag ska förklara. Jag ska bara gå in och ta bort damasken på växelspaken. Jaha. Då är det så här att lyfta hytten på en sån här. Mm. Det gjorde man för hand. För hand?
fram till 1970 då kom Volvo med en hydraulisk lyft. Mhm. Och det har jag satt på den här bilen för att i min ålder så räcker inte styrkan till för att lyfta hytten för hand. Då har jag satt på en hydraulisk lyft. Och det är i princip som en domkraft då man pumpar upp hytten. Och då är det så att Volvo kom med tippbar hytt 1963 på 2 modeller som hette Volvo Raske Tipptopp och Volvo Viking Tipptopp. Heter de Tipptopp? Tipptopp heter de. Som glassen? Ja, och då var Volvo faktiskt först i Europa enligt den boken som Christer Olsson har skrivit om Volvo lastbilar 70 år. Så säger han att Volvo var först i Europa med tippbara hyttar. Och det dröjde sen ytterligare 5-6 år innan något annat lastbilsmärke kom med tippbar hytt. Däremot var amerikanarna tidiga. White i Amerika, de hade tippbara hytter redan 1948. Oj. Till och med motordriven lyft på sina hyttar. Så här i Europa var vi sena med det. Så här kan man ju då utföra service på motorn ganska enkelt på en sån här bil. Men om du skulle få några problem då med motorn här, finns det delar att få tag på? Ja, det gör det. Långt in på 70-talet i alla fall var det i princip samma motor. Sen kom det ju 1970 en större motor. Den är ju på 10 liters cylindervolym. Sen kom ju 12 liters motorn. Moderna turboaggregat är ju betydligt högre varvtal på än de här äldre så att de är ju effektivare och inte så stora. Det gör ju att de laddar tidigare. Det är så att han kördes bara 7 år på väg den här bilen. När jag köpte den hade inte gått mer än 13 000 mil. Oj! Och i nuläget har den gått 16 000 mil. Den var maskinellt i mycket bra skick. Sen är ju med så här hög ålder så är man ju lite rädd för fodertätningar och så i motorn. Men hittills har det fungerat bra. Men hur är bränsleförbrukningen på en sån här? Den är hög jämfört med dagens motorer. När jag kör tom med bil och semitrailer på så klarar jag mig inte under 3,5 liter på mil. Då har jag ett släp med kapell på. Så det tar de idag inte ens med fullt lass, bilarna. Så att där har ju hänt mycket. Jaha, nu fäller jag ner hytten. Ja, det tycker jag gör rätt i. Och så låser vi. För det vore inte roligt om hytten fäller sig fram när man bromsar. Det har hänt kan jag tala om. Asså? Jag känner personer som det har hänt för. Stolen du sitter i Ja. ser väldigt skön ut. Jaha, tycker jag. Det är faktiskt engelska stolar. Boström heter de, men de är inte svenska. Det hade Volvo i alla bilar, nästan. Obs! Vid överlastning gäller ej garanti. Ja. Det är ganska självklart det. F8849T. Ja, då finns en förklaring till det. På den tiden så tillverkade ju Volvo bilar utan att de var beställda i förväg. Då blev det stående ett antal, jag har hört att det skulle vara 5 bilar som stod i Göteborg osålda, tvåaxlade med 4,90 hjulbas, alltså långa bilar. De 5 bilarna kortades av till 3,20 som den är. Så därför så heter bilen 49T heter chassit. Det betyder att det är en 4,90 hjulbas. Men den är avkortad då, nerkortad till 3,20. Jag tycker den ser väldigt amerikansk ut när man tittar framifrån. Ja, och Volvo gjorde ju ett försök på
på början på 60-talet och komma in i USA med. Så det var ju där man gjorde prototypen till de här frambyggda hytterna på de stora bilarna. Man körde väl över med 2 bilar till USA tror jag. Och det lyckades inte då. Volvo ansågs vara för tunga i chassit så de fick för låg lastförmåga i förhållande till sina amerikanska konkurrenter. 1982 tror jag det var, då köpte ju Volvo amerikanska White. Sen har de ju blivit stora i Amerika på lastbilar. Och här är ju då en lucka som man öppnar när man kollar olja, påfyllning av olja. Och sen kylvatten, det fyller man ju här. Ja. Men det sista så fyller man i ett expansionskärl inne i hytten. Och det är ganska ovanligt. Det är väl den enda bilmodell jag vet som har expansionskärlet inne i hytten över sängen där. Så att... Sängen? Ja. Är det en säng i den här? Jajamän. Men du Rune, om man äter lite för mycket hamburgare så får man ju inte plats här. Precis. Det här var smalt. Sen har jag en äkta Volvo-filt i sängen här. Jag har fått den av en åkare som hade den. Som fick den i sin bil när han köpte en ny lastbil. Och fick jag den här filten av honom. Och fylla kylvatten, det gör man ju då genom att ta av den här kåpan. Och så fyller man vatten i den. Det är väl den enda bil jag vet som har expansionskärlet inne i hytten. Detta är någonting som tror jag kom i efterhand monterat på dem. Med expansionskärlet inne i hytten. När jag tittar på mönstret här på stolarna. Ja. Jag påminner... Samma som Amazon. Och... Exakt vad jag tänkte säga. Som Volvo Amazon. Exakt samma. Så har du växelspaken där. Och hur funkar det där då? Ja, du har 4 växlar i växellådan och sen har du ett högläge och ett lågläge där. Så man börjar längst ner på 4 växlar. Och sen när man går upp på 5:an så drar man upp den knappen och vidare i samma växellägen då. På 5:an, 6:an, 7:an och 8:an. Så det är 8 växlar totalt. Sen 1970-71 tror jag så kom ju en tillsats växellåda till dem så att då blev de ju 16 växlade. Så det blev delning på varje växel. Då ska vi dra upp urverket på klockan. Det var manuellt på den tiden. Idag är det ju elektriskt urverk i. Så. Och går den i 7 dagar. Det är veckor. Du får klippa ner lite för det tar tid där. Det här var det slut. Sen sätter man då i skivorna här för färgskrivarskivorna. Och det är en gammal 7-dagars skrivare så att sätter man i en hel bunt med kort här för en hel vecka. Sen är det så 2 nycklar beroende på vem som ska köra. Nu satte jag den på nyckel 1 här. Du kan registrera 3 olika förare. Alltså nyckel 1, nyckel 2 och även i nollläge så kan du registrera 3 olika förare. Sen har vi det här fantastiska arrangemanget med vindrutetorkarna sitter där uppe och helt öppet inne i hytten här. Det var inget bra system med torkarna där uppe för att det gjorde ju att snöade så drog det ju snön upp och ner. Det höll ju inte rutorna rena speciellt bra. Vad är det där för grön låda här bak då? Ja, det är ju en, vad ska vi kalla det för, dokumentlåda. Man har sina papper till bilen och sina frakthandlingar och sånt. Är det där Volvos låda? Nej, det är fristående tillverkare som gjorde såna här lådor och sålde. Där har du alla elektriska grejer under här. Har du säkringarna? Ja, titta där ja. Och relän och grejer. Och det här var när jag fick tag i bilen så var detta sönderslaget.
Och de här plastdetaljerna och sönderslagna. Men hade du inte ett släp till den här också? Jodå. Var har du det någonstans då? Ja, det står en mil norr om Habo här som jag har en plats som jag brukar ställa det på. Jag har det hemma annars här, men i och med att det inte är några träffar i år så har jag inte haft ute det alls i år. Men ska vi ta en sväng med den här då eller? Det tycker jag. Jag kommer nog rycka en del nu när han är kall. Ska du sota ner mig? Ja, du behöver inte stå mitt för. Den luktar som en Finlandsfärja den här. Ja, det gör det. Sen är det ju, förbränningen är väl lite dålig när den är kall nu. Blir han lite varmare så blir det mindre avgasrök. Ja, säkerhetsbälte. Finns inga. Oj då. Han är väldigt hård på kopplingar. De är gamla så det är 35 kilos pedaltryck på kopplingen på dem. Så han är... Man känner att man börjar bli gammal. Man har inte tillräcklig kraft i vänsterfoten. Det blir ett evigt växlande, Rune. Ja, ändå hoppade jag över ett par växlar här. Men har man last på så får man ta varje växel. Så hör man ju turbon också, vinande ljudet. Ja, ja. Nu startade jag ju på 3:ans växel här. Så gick jag direkt över till 6:ans växel. Eller 5:an. Men du känner att han är rätt studsig och på det viset obehaglig på vägen. Den är lite hoppig. Och det går att åka 80 med. Skulle man krocka med den här så åker man ju rakt ut genom framrutan. Ja, visst. Inga bälten, det går ju inte att hänga kvar då. Jo, så här var det att köra lastbil på 60-talet. Nu börjar det regna med. Ja, jag ser det. Då får vi väl ta och använda de här fantastiska torkarna. Hur många mil kan du ha suttit bakom ratten på lastbil? Ja, svårt att säga det. 30 år och 10 000 mil om året kanske. Så jag kan ju inte säga att det känns ovant på något vis. Nej. Där står släpet inne. Det här blåa? Ja. Men det är inte öppet här nu så vi åker inte in. Nej. Försöker inte åka in där. Där har vi släpet alltså, det blåa. Ja. Den känns ju ändå pigg. Ja. Det är ju 250 hästkrafter. En rak sexa. Men du vet, man körde ju med lika stora last som man gör idag. Den jag körde då, man hade ju aldrig mindre än 30 ton på. Vad är bästa hastigheten att köra den här i då? 70 upp till 75 på stor väg. Jag låg ju precis under 70 nu när vi körde här. Men med släpet på och lite tyngd på så då går han bäst runt 70. Och det var ju inte tillåtet att köra fortare än 70 på den tiden. Jaha. Med lastbil med släp. Jag har ju haft intresse utav äldre fordon överhuvudtaget. Och
då var det ju ett lämpligt tillfälle. Jag försökte faktiskt att få skolan att ta hand om den här bilen när jag jobbade där. Och att vi hade gjort ett projektarbete med elever och gjort ett reklamfordon för skolan. Ja. Men det fanns inget intresse i skolledningen för att göra det. Så. Sen sa jag att när han började bli i det skicket som jag sa, vandaliserad och sönderslagen, så sa jag att nu måste bilen tas om hand på något vis. Och då blev det att jag fick köpa den. Ska jag backa in där så jag lättare för att komma in på. Jaha, då vet du hur det var att åka lastbil på 60-talet. Ja, verkligen. Det var helt fantastiskt ju. Rune, det här har du gjort fantastiskt bra. De har renoverat den här. Ja, det är roligt tycker jag, hålla igång det gamla. Och det kan finnas skäl för mig att komma tillbaka hit. För jag tror vi kan ha lite andra hyss för oss framöver här. Det tror jag nog vi kan. Ja, och det är en fågel som har viskat i mitt örat och även en till bil. Mm. Det finns det. Vi säger så länge. Det gör vi. På återseende. Ja. Hej på Hej. det.